Sista uppgiften, 1173, kan formen A subtrahera med B är lika med C skrivas om till B är lika med C subtrahera med A. Och vi skulle motivera vårt svar då. Ni ska se till att det kan man lösa ut B istället. Så jag gör det. Jag ska titta. A minus B är lika med C. Och då behöver jag inte A där. Jag vill ha bara B. Så jag har minus A. Motsatsen. Så har jag, den här nu är A. Är 0. A minus A är 0. Så har jag negativ B är lika med C minus A. Så tror man att det är sant. Men tänk på att vi har negativ B här. Och då måste vi bli av med den. Så vi har dividera med negativ. Dividera med negativ. 1, negativ 1. Det finns osynlig negativ 1 där. Så, negativ 1, osynlig där. Så vi kan dividera med negativ 1. Då har vi positiv B nu. B är lika med. Däremot vi har negativ C. Och sen vi har negativ och negativ. Täljaren och nämnaren negativa så har vi positiv A. Förenklar man ännu mer så ser det så här. B är lika med A minus C. Alltså det är A som är positiv och C som är negativ. Så svaret är nej. Och det här hela som ni har gjort. Det här är med motivationen på svaret.